Han är inte dum, den där Malm, du. Nej, du. Järnmalm. Nu minns jag knappast hur det var förut, när LO styrde SAPs beslut. När Arne Geijer blev tillfrågad först och Gunnar Nilsson var större än störst. Så varför hackar ni på Malmfält? Bryter ni ner i botten någon förgruvligt missförstånd? Att vara opportun, men i lagom daghemsplats i varje kommun. Sjukförsäkringsbluff har jag offentligt fördömt. Konsumstätt köpte